Vi befinner oss i Askim utanför Göteborg för att träffa Siri som är riktigt grym på pingis. Är du beredd, Siri? Självklart. Jag heter Siri Bennegård och jag är 10 år gammal och jag älskar att spela pingis väldigt mycket. Ja, Siri älskar pingis och det märks. Hon har spelat i 3,5 år och tränar flera dagar i veckan. Hon har redan börjat tävla mot de som är äldre än henne. Jag har kvalat in till ungdoms-EM i flickor 15 och jag kom etta i flickor 13 och trea i flickor 14. Ja, i höstas vann alltså Siri SM för 13-åringar och då såg det ut så här. När det inte är match som står på schemat är det träning som gäller. Och idag är det den 9 år äldre Axel som står för motståndet. Ja, han brukar spela på träningarna och vi har ganska lika spelstil. Så det är ganska roligt att spela mot han för ja, vi har bra bollar och så. Och vem av er brukar vinna när ni spelar? Alltså det brukar vara han oftast, men... Alltså, det är lite olika. Ibland vinner jag, ibland vinner han. Mina idoler är Stina Kjellberg, Filippa Bergan, Truls Möregård och Gio Waldner. Ja, Sverige har historiskt varit en stormakt inom pingis. I slutet av förra året var det dags att återta tronen när duon Mattias Falk och Christian Karlsson tog hem VM-guldet i dubbeln. Och det har inspirerat Siri. Liksom när jag blir lite äldre så är mitt mål liksom att vara med i VM och EM och... Coolt ju! Nu är det lite paus innan nästa träningspass och för att hinna med allt annat i livet gäller det att använda tiden på bästa sätt, i fiket. Här uppe i fiket så brukar jag antingen kolla på mobilen, antingen göra läxor eller så brukar jag bara käka någonting. Och om det finns glass brukar jag ta det också. Glass, bra tips. Men hinner du vara med kompisar då? Ibland är det ganska svårt att hinna leka med kompisar. Men jag försöker alltid att liksom, leka med kompisar innan träningen. Och liksom, ibland följer de med till träningen och så. Vi brukar köra lite olika saker. Och ibland kollar vi på mobilen. Men du, jag har förberett en liten utmaning. Som jag tror att du kommer tycka är lite svår. Mm. På bordet står 3 glasstrutar. Yes. Din uppgift blir att sätta en pingisboll i den tomma struten. Mm. Lycka till! Tack! Wow, snyggt! Glassen är din, Siri.